President Putin har ju märkt att han kan inte besegra Ukraina militärt. Men tvärtom är det ju Ukraina som är på offensiven nu. Och då är det här ett sätt att försöka knäcka den ukrainska befolkningen. Han tänker att om nu kommer en kall, lång kall vinter, om de då inte har värme, inte har el, inte kanske har internet och sådana saker, så ska det knäcka stridsviljan hos ukrainarna. Men av vad vi sett hittills så finns det ingenting som tyder på det. Tvärtom verkar det ju snarast öka ukrainarnas stridsvilja. Men det är en desperat taktik som Putin tar till nu när det inte funkar på något annat sätt att försöka besegra Ukraina. Mm. Så vad kan vi vänta oss? Vad kommer hända nu? Ja, jag tror att vi kan vänta oss mer av liknande attacker. Vi får ju se nu hur snabbt Ukraina lyckas reparera de här kraftstationerna, elinstallationer och få på strömmen igen. Jag tror att varje gång man gör det så kommer ryssarna att svara med nya attacker. Det har ju spekulerats mycket om att Ryssland inte har ett obegränsat förråd av de här kryssningsmissilerna som är väldigt exakta, som styrs med GPS-koordinater som kan träffa väldigt precis. Så det återstår ju att se hur länge man kan upprätthålla den här beskjutningen, eftersom de här kryssningsmissilerna är väldigt dyra och de har en massa västerländsk teknik i sig som Ryssland inte längre kan få på ett enkelt sätt eftersom man har sanktioner riktade mot sig. Så att i väst så tror man ju att det här lagret av kryssningsmissiler håller på att ta slut. Och då kan ju inte längre Ryssland göra den här typen av attacker. Mm. Stort tack för det, Wolfgang Hansson, Aftonbladets utrikespolitiska kommentator. Vi kan läsa mer om det här på aftonbladet.se. Nu tackar vi för oss.